Nu ska vi gå över på en intervju som jag tror ni aldrig kommer att glömma. Till en person som är betydligt mycket snabbare än jag. Nej, det är han inte. Men han är betydligt mycket rappare än jag. Och den rappheten kommer ni att få upptäcka i den intervju som nu kommer. Om han är kvar hela tiden, Adam Tensta. För ibland springer han ju ut och bara försvinner ur intervjusituationer. Men den här gången gör han det inte. För det är två bländande skönheter som står för följande frågestund. Katja och Olivia, njut nu. Du har lite bakgrunden, men det blir väldigt liten. Så. Vänta, så. All right, men vadå? Berätta mer om den här. Ja, men du spelar in en festivalserie. Så du kan vinka. Men, ja, du filmar han lite. Men vi spelar en festivalserie här på World West. Och så har vi några olika avsnitt som vi ska släppa, såhär webbavsnitt. Så nu är vi ute och raggar kändisar. Är det någon som har gjort något skandalöst hittills? Nej, nej, så du kan börja nu. Har du något på gång? Nej, men jag har en utmaning till nästa kända person som ni ser. Okej, okay, jämt. Kan ni eller kan ni inte göra så här med tungan? Oj, det där var ju bara... Alltså jag har fan försökt. Okay. Men då måste vi ju ta en bild på din tunga så vi kan visa exakt. Kändisen. Ja, okej, okay, vänta, jag tar en bild. Ja, vänta, jag har jag något på gång här. Okej, okay, jag tar en bild på tungan. Oh my god. Yep. Kan jag? Kan jag? Nej. Nästan. Fan, du var en... Ja, men du är ju nästa kända person inte som kunde göra det. Ja, det var svinbra. Ja. Men hallå, har du kul? Ja, vi kom precis, alltså. Vi har ju haft den här nästa nivå grejen. Ja, men nice. Så kom jag hit nu och så nu vill jag bara hitta något att äta. Har ni någon rekommendation? Ja, jag har faktiskt. Jag har en present till er. Candy! Nu kommer du bli jättemätt. Nu börjar jag inte äta. Nej, nu är det klart. Jag fixar biffen. Men vi träffades ändå på Gagnef också. Du kanske har varit på lite andra festivaler. Vad tycker du, vad är skillnaden World West jämfört med andra festivaler? Alltså deras starka kort är ju den vegetariska maten och sen också bokningarna. Men är allt vegetariskt? Alltså på hela festivalen? Nej. Jag tror det. Jo. Ja, det är så. Ja. Nice. I alla fall, alltså, det har jag mycket erfarenhet av att så här, vara i typ Norge och spela på festivaler. Eller vart man än kommer så är det fett dålig vegetarisk mat. Så det här det är nice. Alltså. Det är bra. Men om du är hungrig faktiskt, för det var en jättegod vegetarisk borgar där inne. Det såg skitbra ut. Grymt. Men du, grymt också. Jag har träffat efter det här T4-grejen du gjorde. Ja. Det var svinbra. Exakt, så jävla tack bra. Så man måste se till när man har chans. Ja, exakt. Det alltså, och det måste se till när någon gör något bra. Man glömmer ofta det. Ja. Så, tack så mycket. Vars för det. Men du, vi ska mingla vidare här. Gör det. Lycka till. Och jag hoppas det går bra med utmaningen. En sista fråga också. Hur känd skulle du säga att du är? Om du får säga själv. Alltså, alla vet vem jag är, tror jag. Är det så? Så du ska säga att du är mega känd? Alltså, riktigt känd. Hur kände jag är vi? Ni är kanske på 4 av 10. Det är ändå bra. Men det är bra. Du kan ju erkänna att du följer oss på Instagram redan. Det är jag, 100%. Yes. Jag är med, jag supportar hela vägen. Det kommer bli bra. Yes. Jag har faktiskt sett att du har likat lite bilder och så. Yeah. Så håll utkik efter den här selfien nu som du tog. Den kommer upp. Bra, jag ska likea det. Svinbra. Okej, okay, men vi ses sen. Ha det så bra. Hejdå. Hejdå. Yes. Ja, men det var bra.